Sem comer outrar-me a mim. Comer outrar-me a mim. Ei, tem que arrolar-me. Te barca. E te castar-me. Via fria. Via fria. The struggle for gender equality in the Nordic countries dates back many years, like everywhere else in the world. But here, way up north, it's also jointly implemented, with success. After 40 years of Nordic cooperation on gender equality, we dare to say that the Nordic area is the most equal place on earth. Det finns inga länder som det är så bra att vara kvinna I som är de nordiska länderna. I Finland, Sverige, Danmark, Norge och Island. Där är det bättre att vara kvinna och därför också vara man än I något annat land. Vi har en väldigt stark gemenskap kring att sträva efter jämställdhet mellan könen. Att kvinnor ska ha rätt att utbilda sig, att få maktpositioner, att tjäna sina pengar och att männen bejakar det och tar ansvar för barn. Och då, jag vill gärna lyfta fram att det är de nordiska kvinnorna och de nordiska männen som tillsammans skapar en jämställdhetsoas I världen. När vi går in och målar på det innovativa lyckeindex och I det hela taget hur vi klarar oss, så ligger de nordiska länderna I toppen. Men det är både män och kvinnor. Og når vi kan se hvordan vi bidrager til vores samfund, så det både mænd og kvinder. Og jeg synes det helt imponerende. Vi tænker ikke over det, men det meget, meget imponerende, når vi sammenligner os med resten af verden, at både mænd og kvinder med til at bidrage til det samfund, som det nordiske og den succes, som det nordiske Det synes jeg meget, meget imponerende. The Nordic cooperation is and has always been a common political arena for inspiration and sharing experience. We've come a long way, but there's still room for improvement. Jos ajatellaan, mitä ihan konkreettisia rakenteellisia muutoksia pitäisi tehdä, niin yksi muista ihan keskeinen on perhevapaiden jakaminen. Eli kun lapset on pieniä, niin sekä isät että äidit nykyistä paljon tasa-arvoisemmin hoitaisi kotona lapsia. Se tarkoittaa sitä, että meidän esimerkiksi lasten hoitovapaita pitää jakaa tasaisesti molempien vanhempien välillä, kiintiöittää niitä molemmille vanhemmille. Et pelkästään vapaaehtoisuudella ja asennemuutoskampanjoilla ei tapahdu se, vaan siihen tarvitaan myös ihan selkeitä rakenteellisia toimenpiteitä. Ja, det är viktigt att jenter tar utraditionella yrkesvalg och jag syns det väldigt glad att så se att I Norge så tar fler och fler jenter högre utbildning. Men det att ha fokus på utraditionella yrken, det är också att få gutterna att tänka utraditionellt. Det arbetet måste starta tidigt, det måste starta I skolorna. Det med att ha gode lærere og gode rådgivere I skolen, det krever kompetanse og utdannelse av de lærerne og ta fokus på at vi kan få klare å få flere jenter og gutter til å tenke utradisjonelle yrkesvalg, fordi at vi trenger alle I arbeid I fremtiden for å oppnå god samfunnsøkonomisk nytte I landene. Når både kvinner og menn förvärvsarbetar og bidrar til produktion och tillväxt, då blir ju länderna rikare. Om de övriga europeiska länderna till exempel hade lika hög kvinnlig förvärvsfrekvens som vi har I de nordiska länderna, så skulle den europeiska ekonomin se mycket starkare ut och djuren skulle rulla snurra fortare. Så jag tror det är en viktigt bidrag till den ekonomiska utvecklingen att både kvinnor och män är aktiva I förvärvslivet. Sen tror jag det är väldigt bra för de nordiska barnen att de får träffa både sina mammor och sina pappor och växa upp nära dem. Det är ingen tvivel om att när vi fyller 50 år I kampen för likställning inför de nordiska länderna, så är mitt allra största önske
att vi har fått utbrett våra visioner omkring likställning till andra länder på kloden också. Især när det handlar om de mest basala ting som alla människor ett eller annat sted borde ha, beskyttelsen, retten till sin egen kropp, retten till inte att bli våldtaget, retten till inte att vara utsatt för våld och retten till prevention och sexuella rättigheter och så vidare. Det vill verkligen vara min stora stora önskan. Det är det ingen tvivel om. När våld och övergrepp i nära relationer kostar alltså samhället mellan 4 till 6 miljarder, det är stora belopp, och det att kunna satsa på att få hjälpa de kvinnorna och barnen som blir utsatt för övergrepp, det vill vara god samhällsekonomisk för dessa länderna, samtidigt som det är alltså sett i likestillingens namn viktigt att kvinnor inte ska uppleva våld och övergrepp, och speciellt inte i sin nära familj. Við á Norrlöndunum höfum við að leggja mest áherslu á er að vald efla konur, að konur fái sjálfar að ráða yfir sínum eigin líkama, að þær fái sjálfar að ráða yfir því hvort að þær fái að mennta sig, hvað þær fái að vinna við og ég tel að það er eitthvað sem við munum halda áfram að berjast fyrir. Við höfum náð miklum árangri til dæmis í baráttunni gegn barnadauða en það sama hefur ekki gilt á heimsvísu varðandi mæðradauða. Og ég var að segja það að það verið áhyggjefni svona ákveði bakslag sem hefur verið í baráttunum fyrir rétti kvenna til þess að ráða sjálfari yfir sínum eigin líkama. For mig, helt personligt, så er den allerstørste udfordring at undgå tilbageskridt, når det handler om ligestilling mellem mænd og kvinder. Desværre så er der konservative lande, der prøver at skrue kvinders rettigheder tilbage. Og det vil jeg gøre alt for at kæmpe imod. Pohjoismaiden pitää tavoitella entistä kunnianhimoisempaa edistymistä naisten tasa-arvossa. Ja mä nostan kaksi asiaa sen, mikä me ollaan perinteisesti tehty, tyttöjen ja naisten koulutus edelleen siinä, toimia esimerkkinä, toimia apuna, toimia kannustajana, toimia rahoittajana. Ja sitten mä nostan toisen asian, jossa meilläkään ei kaikki ole hyvin, on naisiin kohdistuva väkivalta ja sen nostaminen esille. Ja myös se, että se ei ole vain sitä, että naisiin kohdistuva väkivallan vastaista työtä, vaan myös sitä toista puolta, että miehiseen stereotypiseen kulttuuriin liittyvää tämmöistä makhokulttuuria ja väkivaltaista aggressiivisen kulttuurin vastaista toimintaa. Että miehillä on itse asiassa valtavan suuri vastuu siitä, että naisiin kohdistuva väkivaltaa saadaan vähennettyä kaikkialla maailmassa. 40 years of gender equality have paid off. But what about the future? What does the 50th anniversary dream look like? Draumurinn að eftir 50 ára þá séum við með jafn hlutfall karla og kvenna öllum þingum, að við séum ekki lengur að tala um kynbundu launamun, að við séum búin að koma í veg fyrir kynbundu ofbeldi, að kannski að við séum ekki lengur að tala jafn mikið jafnrétti og við höfum verið að gera síðustu 40 árin, að við séum búin að ná hvernig fullkomna jafnrétti. Kannski náum því aldrei, en það er svona draumurinn.